Välkomna hörni, idag står jag med Samuel. Jag tänker du får dra lite kort om vem du är och vad du gör här. Ja, men Samuel Holmén heter jag och är en hobbygolfare som har blivit fast i sporten de sista 5-6 åren. Ja. Underbart, golf är ju underbart, eller hur? Nej, men vi ska köra en järnfitting idag för att jag var på Samuel ganska tidigt här att det här kan du inte spela med. Men säkert var det jättebra en gång i tiden, men jag växte ur det hoppas jag. Så att, men vi kör igång tycker jag. Det känns skönt att ha boråsare på plats, jag känner mig som hemma. Vi kör. Grymt. Yes, vi har inga preferenser eller så, utan allt som gör dig till en bättre golfare är välkommet. Liksom. Exakt så. Jag tänker så här, vi kommer börja med din egen järnsjua. Yep. Det är bara att börja dunka egentligen. Jag kommer sätta dig på ungefär 160 meter. Yep. Så får vi se vart vi hamnar någonstans. Och viktigast är att det ser bra ut, känns bra och flyger bra. Nu löser vi de 3 detaljerna, då har vi löst det. Det hoppas jag också på. Jag tar 2-3 stycken. Vollträff. Är det någon tendens som du ser ute på banan som bara så här, det är någonting jag har problem med? Nej, men framförallt, jag tycker väl att alltså den går inte så högt, mina bollar. Nej, jag ser det. Det är ju inte konstigt med tanke på vad loftet är på en Radspeed. Den är, jag kommer inte ihåg exakt vad det är, men det är ganska lågt. När jag köpte senast så var det ju att få så mycket längd som möjligt. Ja, men givetvis. Det är längd har du ju. Det blir bra flygt där. De flyger 160 meter liksom. Lite hälträff. Det är vanligt för dig att den sitter långt in. Kan komma någon som sticker rakt höger ibland kanske. Nej, inte så mycket Inte så egentligen, tror jag. bra. Faktiskt. Bra. Vi kan ta 2 stycken till där så kan vi få lite siffror på det och sen så kommer jag gå vidare med en annan klubba och se vad vi tycker och tänker. Idag är det så i alla fall. Det är helt okej. Skönt att den är lite långsam den här så man får vila lite. Men det är väldigt mycket häll. Ja. Och grejen är så här, man kanske inte känner det alla gånger. Nej, Faktiskt. jag har ingen aning. Nej, och med det järnet du har, nu är inte Radspeed dåligt, det är inte det jag menar. Men du känner inte vart du träffar det där. Fast man behöver inte öppna bladet varje gång man slår. Jag tror inte att bladet är så öppet som du tror. Okej. Jag tror mer att det är bollträffen som genererar det där faktiskt. Och det där ska vi lösa idag. Någonting jag kan se det är jättevanligt bland golfare. Vi är lite utifrån, vi är väldigt branta på bollen. Det går lågt och det går lite höger. Du har en liten fade-tendens oavsett om du träffar bollen bra eller dåligt. Yep. Men vi är 9 grader ner på bollen. Någonstans om vi är 9 grader ner på bollen och svingar utifrån så behöver vi skapa höjd genom att kasta oss bakåt och det är då vi framhäver hälen och det går höger. Så kan jag lösa att det går högt för dig så kanske inte du känner att du behöver kasta dig bakåt på det sättet. Så att höjd kommer vi fokusera på idag. Jag kommer börja skruva lite så får du vila lite så återkommer vi alldeles strax. Jag dubbelkollade faktiskt ditt loft på Radspeed. Den är 7,5 grad på järnsju. Det är ganska lågt. Sen det låga loftet är ju till för att ge fart och farten i sin tur skapar höjd. Men du som slår så pass mycket ner på bollen, du får ju ingen höjd utav det och det är det du upplever, eller hur? Exakt. Jag kommer börja med en annan typ av klubba här. Den heter JPX Hot Metal HL, så det är en high launch klubba. Den är 31 grader i loft. Får vi se vad vi tycker och tänker om det. Varsågod. Spännande. Det gick i alla fall åt andra hållet. Det gick åt andra hållet, det är korrekt. Sen är det så här, vi kanske inte får till den här maximala höjden i och med att du är så pass mycket ner på bollen. Och det är ju en träningsfråga också som du kommer att få lösa på egen hand också faktiskt. Och ska jag göra något själv också? Ja, man behöver ju göra det ibland. Två stycken vänster, eller hur? Mm. Här löser vi ett square blad i träff. Men att du svingar utifrån genererar att han går vänster. Kollar vi på den bladet är 1,3 stängt. Så inte superstängt. Bollträffen ser vi att där har det ju hänt grejer, eller hur? Ja. Jag gjorde klubban lite tyngre för dig. Du har bättre koll på vart den är någonstans. Landningsvinkeln är uppe på 42. Jämför vi de två, bara lite snabbt. Ja. Då har vi i alla fall en landningsvinkel. Kan vi få fram den? Jag tror faktiskt kanske inte att jag kan det. Vi ska se. Nej, jag får inte fram den. Men det jag får fram, det är i alla fall höjden på den blåa kontra den egna. Du får upp launchen lite grann. Spinnen behåller sig i samma. Carryn går upp.
ganska mycket, eller hur? Ja. Och här ser vi här uppe att det är ganska mycket högre bollflykt än vad den röda är, eller hur? Verkligen. Grymt. Vi fortsätter slå någon mer med den. Kan ju varit för att det var enda gången jag träffade bollen också. Ja. Yes. Hur känns detta? Men det känns bra. Helt okej i alla fall? Ja. Bra. Jag kommer byta klubba här. Jag kommer inte tagga den här, utan nu kommer vi bara testa lite fram och tillbaka för att se var vi hamnar. Men du kommer få en fantastisk klubba av mig som heter Titleist T250 Asterix. Har de döpt den till. Det är en high launch klubba som vi ska testa. Den låter självspelande. Eller hur? Vad tycker du om utseendet? Den är snygg. Eller hur? Ja. Kompakt och fin. Yes. Jag känner mig inte som en nybörjare när jag står med. Det var härligt. Confidence boost, det är perfekt. Jävlar. Den tar vi bort. Den kan vi ta bort. Det är helt okej. Men väldigt mycket lättare känns den. Ja, problemet här, tycker detta är en fantastisk klubba, men de har gjort den 6 gram lättare i huvudet. Fråga mig inte varför, men det är den enda nackdelen jag ser med den här klubban. Okay. Den är något tuffare än den förra. Ja. Det känner du nog förmodligen också. Kan vi få en kombination av utseendet av att du känner att fan, jag har självförtroende här och prestandan av den förra. Då är vi ganska nära någonting bra. Du kan fortsätta slå där. Ska jag lite. Vi går över till en Callaway AI 200. Lite weakloftad men fortfarande ganska tungt skaft. Varsågod. Där hamnar vi någonstans mitt emellan de två klubborna vi just har testat. Yes. Tycker du om utseendet på den bara i första anblick? Ja, men bra. Bra, härligt. Jag gillar greppet också. Ja, härligt. Smack. Bra slag. Ja, men bollträff. Det där var skönt. Men faktiskt lite upright i livevinkel. Det är samma livevinkel som det var på Titleist-klubban precis. Och livevinkeln är ju skaftet i förhållande till hur bladet ligger liksom. Ja. Bra bollträff, bra allting. Klockrent. Jättefint. Där har vi en landningsvinkel på 41,5. Vi vill upp ännu mer, men kanske inte riktigt nå 45 idag. Men det här är betydligt mycket bättre än vad vi börjar. Oj, den är vänster. Sjukt bra fart i grejerna. Jag har en tanke till om en annan klubba. Jag ska skruva ihop den, du fortsätter slå. Ska tagga lite. Hur kändes det där då? Men de som jag träffade bra kändes ju Ganska sköna, eller hur? väldigt sköna. Ska nå dit oftare bara. Jag tänker så här att vi ska testa en TaylorMade-klubba som heter P790. Det jag gillar med den klubban och förhoppning om att det passar dig väldigt bra, det är att vi har mer hjälp i en järnfemma, järnsexa. Sen har vi lite mindre hjälp i 7an och ännu mindre hjälp i de högt loftade järnen. Så detta är ett sätt man verkligen kan växa in i. Varsågod. Men den här var tyngre. Den är tyngre, ja. Det är korrekt. Vi får se om du gillar det eller om det blir för tungt. Okay. Tyngden jobbar ju jag med för att hitta en timing i din sving om man säger så. Hittar vi rätt tyngd i skaftet så kommer du ha lättare att få en sekvens som vi vill ha då. Ja. Den kommer nu. Även om inte träffarna är 100 så tycker jag ändå att den flyger helt okej. Vad tycker du om utseendet på den? Utseendet jättebra. Ja, känslan då? Och väldigt skön bollträff. Ja. Alltså när man träffar boll. Ja. Ta någon mer. Jag tänker att vi ska sätta lite lättare skaft sen. Men jag gillar det jag ser i hur du för klubban. Om vi bortser från vad bollen tar vägen så tycker jag att det ser väldigt bra ut. Ja. Okay. Jag byter det skaftet en gång. Jag snor den. Vi byter skaft där till Modus 105 från DG 115 som vi slog precis då. Det här är ju bara olika modeller på skaften. Jag jobbar väldigt mycket tyngd just nu. Nu får vi se hur vi tycker om detta då.
Behöver nog vara lite upright tror jag. All right. Löser jag livevinkeln och löser skafttyngden så passar det i huvudet. Jag ska bara få ihop den kombon. Okej. Nu har vi testat lite fram och tillbaka Samuel och vi har labbat lite med olika huvuden. High launch huvuden kontra vanliga huvuden, upploftade, lite olika skafttyngder, allt från 100 upp till 120 egentligen. Och lite benat ner det till att en TaylorMade P790 är en klubba som vi tycker ser bra ut, den är förlåtande nog och den är väldigt, om man tar höjd för att vi ska utvecklas så kan du spela den här till, alltså du kan spela den jättelänge om vi säger så. Skaftmässigt, modus 105, stiff, standardlängd. Ja. Det jag gjorde, skillnad på i slutet här var att jag bockade upp lite upright. Då sitter bollträffen bättre. Det ska vi slå några gånger till här också. Sen skulle jag vilja, vilket jag inte kan göra nu, det är att lofta upp den lite så att vi får ännu mer loft på den. Ja. Så 2 grader upright på den här och så kanske 1 grad till i loft. Då når vi den höjden vi vill nå. Och sen kan vi justera det när din teknik blir bättre. Du ska få slå den här några gånger. Sen ska vi diskutera grepp också, det får vi inte glömma. Det är då tekniken blir bättre. Men... Ja, precis. Du märker att bollträffen blir renare när vi kliver upp på den livevinkeln. Ja. Slår den med bra kontroll. Tyvärr så är den ju fortfarande lite låg, men det är som vi har diskuterat här också att vi kommer in med ett lågt dynamiskt loft, vi kommer in med ganska brant attackvinkel. Får vi till det så kommer det komma upp i luften. Jag kommer hjälpa dig på traven och ge dig 1 grad till i loft på dem. Så ja. Det kommer bli bättre. Vi tar en till. Ja. Mycket bra. Jag är nog ganska nöjd med standard size på greppen för dig. Har du slagit några stycken ganska samlade där. Vi slog några off-camera också som var väldigt bra. Ja. Standard size på greppen är bra. Yes. Känner du att strukturen på det där greppet är trevligt? Eller hade Det här var skönt. Det var skönt. Så gummigrepp gillar vi. Ja. Skulle du känna att du har nytta av att känna vart du greppar klubban med en sån här reminder på baksidan? Det tror jag säkert. Ja. Du ska få känna på det. Det kommer vara fel klubba för jag har inte det greppet på just den här. Nej. Men du ska få känna på det. Jag kommer alldeles strax med det. Nu har jag hittat en klubba här som jag hade ett standardgrepp med align på. Med gummigrepp. Så att det blir den känslan du vill ha. Ja. Varsågod och känn bara hur det känns. Du kan slå det något slag också. Yes. Nu är inte det den klubban du ska ha. Det är ett annat skaft och sådär. Ja. Men bara känn hur det känns. Jag tror att det kommer hjälpa mig. Jag tror också det. Gör det enklare från start. Man behöver inte fundera så mycket. Kolla. Fantastiskt. Jag har ju satt den här med samma livevinkel och ungefär samma tyngd. Så att den kommer leverera ganska så snabbt. Varför inte greenen lite mer åt vänster? Du har varit på green varje gång. Ja. Oh. Mycket bra. Hur kändes det här? Det är jätteskönt. Mm. Det här är något för mig. Tycker den här klubban levererar lite mer höjd också. Tycker inte att vi ska gå på den här klubban för jag tror att den blir för tuff i de lite längre hjärnan. Ja. Levererar fin höjd, det kommer den andra göra med rätt loft också så jag är inte orolig där. Rätt grepp på den förra med det skaftet, det kommer bli klockrent. Så P790 modus 105 stiff med ett Golf Pride Tour Velvet Align standard. Det är ditt recept. Grymt! Så kör vi på. Finns hopp för mig med. Ja. Ja. Grymt. Tills nästa gång hörni. Ha det bäst.